fladdermusen. I mörkret flyger de runt och undviker alla hinder i sin väg. Inte så konstigt att det berättas många myter och läskiga historier om den här fascinerande nattvarelsen. Fladdermusen. I den här filmen ska vi lära oss om dessa mytomspunna djur. Vi ska bland annat ta reda på hur fladdermusens vingar är uppbyggda. Hur de kan ta sig fram och hitta byten i mörkret. Och hur de svenska fladdermössen överlever vintern. Vi får också lära oss om hur fladdermusens år ser ut. Med vinterdvala, sommarboplatser och parningstid. Hur kan fladdermössen hänga upp och ner så avslappnat? Hur funkar ekolokalisering? Och vad äter fladdermössen? Det ska vi få reda på i den här filmen, när vi lär oss om fladdermusen.